Nej, för nu. Det är två till kontroller, en till mig. Frågan om... Tänker du vara i hans lag, alltså? Jag satt i frågan. Åh, det är mål! Kom igen. Ja, vi har ju med fem. Annars, vi kan inte bara göra sådär lägg. Okej, men då... Nej! Varför? Nej! Han leder med ett skäng! Jag mål! Nej! Ja! Åh! Fyra! Tre! Sista sekunden! Åh! Det där var bort länge. Jag menar, Robert, in i mål i det, den åker in för... Ja! Så. Jag räddade den! Bra! Och så gjorde jag rakt in i den. Nej! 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 Ja! Nej! Skjut! Ja! Ja! Nej! Bra! Ja! Nej! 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 Alltså, ni har börjat. Jo! Vem är det? Nej, men jag! Men Linus, du kände dig till då? Alla är faktiskt en gubbe om du inte visste. Åh! Nej, jag... Arvid, du är så himla död, Arvid. Åh, jag är så... Får du vilket ass jag är? Au! Guys, that was Rayman Legends with my brothers and a special guest. Now we are playing Super Mario Bros. Wii. Wow. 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 Jag tog den, jag har tänkt det. Och då matchar man...
liksom. Men den där, den här är lätt tycker jag. Men varför puttar ni ner? Boom! Don't die! Revenge me! Man kan inte hoppa på den där, den har taggar över sig. Du måste lyfta upp en sån, håll med! Du måste ha ett block, så tar du ett block. Längst till höger, alltså till ett block. Och sen sådär, och så skakar du. Man får så skakar du. Så kastar du blocket på honom. Så står du bara till uppe, för där uppe är det säkert. Skakar du inte? Ja! Woohoo! Toppen! Men... Vad gör du? Jag dog lite, det är det jag gör! Ja. Vadå, men vad du gjorde det med? Det är jättemycket. Ja, jag försöker, men det är några personer som är i vägen. Så. Nej, det där blir smått! Det där blir smått! Jag har ingen kniv, tack så mycket för den! Jag minns att du dog och såg inte men hallå, jag var längst bak till att döda dig! Hey guys, Richard Pixel again, and I hope you liked the new Super Mario Bros. Wii video and Rayman Legends video. It was funny moments of me playing with my two little brothers and a special guest that my little brother or my middle little brother brought into the video. Yeah, and yes, and if you want more of those funny videos, and it was freaking funny, I keep laughing at those videos every single time. I don't know why, because of those, yeah, I think those videos is funny. I don't know if that is funny for you to watch or that you think it's funny. Yes, and subscribe, like, and comment, and comment down below if you want some more of those funny editing videos. And also, bye guys, and thanks for watching. Until the next time, till you at the Pixel, see you again in another video. And yes, that's what you're gonna do. And peace. See you guys right there. Bye.